Ja, Marcus Larsson, räddningschef. Kan du berätta vad som händer här nu? Nej, det har ju fullutvecklad brand i det lägenhetskomplexet är. Ja. Och det vi inriktar oss på nu är skydda de närliggande byggnaderna egentligen. Ja, är det någon kvar i huset? Nej, inte vad vi gör. Ja. Alla ska vara ut. Vet ni hur många lägenheter som finns där? Fyra lägenheter. Fyra lägenheter? Ja.